Kan vi dimra ner ljuset lite bara? Flockwork. Alltså titeln säger ju egentligen allt om verket. Flockwork. Det är ett gruppverk liksom. Så det handlar egentligen om att samarbeta. Det är mitt första verk som jag, det är 30 minuter, mitt första 30 minuters verk som jag gjorde, som mitt första längre verk. Så jag var väldigt ung. Och det tycker jag man känner i verket. Liksom. Det finns en slags naiv, ung energi ifrån det. Som är ganska härlig faktiskt. 5, 6, 7, 5. Yeah, it's not a small explosion. Så jag var så här, för nu när jag kommer tillbaka till gamla verk så är jag alltid så här, ska jag göra om verket nu eller ska låta det vara som det var under den tiden när jag skapade? För då var ju jag på en helt annan plats. Liksom, jag kommer ihåg hur jag liksom skapade det då, hur jag tänkte. Eller hur jag inte tänkte också. Så ja, det är en intressant grej att gå tillbaks. Det är väldigt imponerande med synkroniserad dans. Generellt att se människor dansa exakt likadant och se det arbetet, det är väldigt vackert. Så det är ett extremt stort gruppverk. Ja, lek är ju viktigt tycker ju jag. Jag tror om dansarna har kul så har vi kul. Så jag försöker alltid säga liksom, försök att ha kul på riktigt. Vi är där i alla fall. Så. Varje föreställning är ny, lek på nytt och var kreativa i det ni gör. Liksom. För då känner vi det som publik. Tror jag. Good, guys. Skillnaden mellan skådespelare och dansare är också att med skådespelare så går ju de in och spelar en roll. Och då är det lättare för dem att agera på vissa sätt. Eller det är lättare för dem att spela en karaktär eller vara någon annan. Liksom. Men med dansare så pratar man inte så ofta om det tror jag på samma sätt. Utan då är det liksom dansaren som fortfarande är sig själv på något sätt. Ja, vi håller fortfarande på. Det är inte klart än. Det är en lång bit kvar faktiskt. Men det är på gång. Det är på gång.